Vi ska berätta om kräldjur. Kräldjur. Kräldjur kallar man också för reptiler. Cirka 7000 arter lever i varmare länder. Kräldjuren föder levande unga eller lägger ägg. Kräldjur är till exempel ormar, sköldpaddor, ödlor, krokodiler och dinosaurier. Kräldjur har funnits på jordklotet i miljontals år. Alla kräldjur andas med lungorna till och med havsormar och havssköldpaddor. Slingra sig fram. Det kan svälja hela byten som är dubbelt så stora som det själva. Ofta äter det möss och andra smådjur. De använder tungan till att lukta. Hasselsnok. Hasselsnoken är mycket sällsynt. Hasselsnok är ljusbrun med mörka fläckar. Huvudet på ormen är avrundat. Ormen är också bra på att klättra i träd. Huggorm. Huggorm känner man igen på ryggens mörka zigzagband och det trekantiga huvudet. Svarta huggormar känner man också igen så. Snoken. Snoken är bra på att simma. Snoken fångar sina byten med sina små tänder och sväljer bytet helt. Man känner igen en snok för den är gråsvart med några ljusgula fläckar bakom huvudet. Svart mamba lever i Afrika och är en av världens giftigaste ormar. Sköldpaddor. På 200 miljoner år har sköldpaddornas skal sett ut på ungefär samma sätt. Bukskölden är sammanvuxen med ryggskölden. När den är i fara drar den in både svans, ben och huvud. En del sköldpaddor lever både i vatten och på land. Vissa sköldpaddor kan bli över 100 år gamla. Havslädersköldpaddan kan väga mer än 800 kg och kan bli 2,5 meter lång. Kärrsköldpaddan. Längden på kärrsköldpaddans ryggsköld ligger mellan 13-20 cm. Kärrsköldpaddan är nästan hotad. Kärrsköldpaddans ryggsköld är väldigt platt. Färgen på kärrsköldpaddan är svart och svartbrun med gula och gröngula fläckar. Sköldpaddan är svensk. Det finns två olika slags arter av krokodiler. Den ena arten heter alligatorer och den andra heter krokodiler. De äter väldigt mycket och är glupska. De tuggar inte sina byten fast krokodiler och alligatorer har stora och starka tänder. De kan skaka sina byten i bitar och äta upp dem sen. För 130 miljoner år sedan fanns det krokodiler samtidigt som dinosaurierna levde. Dinosaurier. För 65 miljoner år sedan dog dinosaurierna ut. Vissa dinosaurier var skräckinjagande rovdjur. Dino är samma sak som skräckdinosaurerna. Brachiosaurus var en jättestor växtätare och vägde som 20 elefanter. Ödlor.
I Sverige finns det tre olika slags ödlor. Skuggsödla, sandödla och ormslår. Ormslår saknar ben och kallas oftast för felaktig för kopparorm. Men det är ingen orm. Ödlor lever mest på småkryp och andra insekter. Det finns köttätare, växtätare och allätare. Det finns stora, små, korta och långa dinosaurier. Dinosaurierna dog ut för 15 miljarder år sedan. Morganopodon levde för nästan 200 miljoner år sedan och kan ha varit det allra första däggdjuret på jorden. Nilkrokodilen kan klara sig 2 år utan att äta. Nilkrokodilen kan simma 15 km i timmen. Den kan simma så snabbt med hjälp av sin starka svans. Krokodilen kan ha mest kraft i hela världen i sitt bett. Hanen väger runt 500 kilo och är 3,5 meter lång. Av Emilian och Albin. Källor, Wikipedia, Djurgården och Arbetsblad.